Ja, hej och välkommen till Backby Anders. Som ni ser håller jag på med, ja, ni vet ju. Nej, det var den där Olle från Borlänge var ju hit med den här konstiga grejen jag skulle gjuta. Och nu jag drömde om det där, för det där, jag sa inte ens vad det var. Jag sa inte ens vad det var för någonting. Det ska sitta och hålla fast styret på en gammal moped. Så nu jag har drömt om det där att Olle åker utan med löst styre och åker runt, det är ju rent livsfarligt. Så ville väl försöka och det ska gå gjuten, för de har ju gjuten förut. Så är det så att det går åt pipsvängen, då gör man en gång till. Och går det också åt helvete, då får man ju en tredje. Så vi ska se hur det blir den här gången. Nu har jag åtminstone kommit så långt så jag har fått isär lådorna och fått upp ett hål att hälla i. Då återstår bara det där vad det kommer ut för någonting. Och om det kommer i någonting. Det är mycket här. Men vi väntar på att det ska bli något hetta så får vi se då. Ja, det är knappt som man behöver köra ugn idag. Det är 4 september och det är 26 grader ut. 26-27 grader. Och idag hade jag tänkt att vi ska inte gjuta olja på vågorna. Utan idag vill jag att det ska bli bra. Så Olle slipper åka utan styre. Polisen kan ju ta honom, styret sitter löst. Ja, då provar vi väl, får vi se. Det röker åtminstone ur hålen, men det kom inte upp någonting. Och om ni, jag vet inte om ni lade märke till det där, men uppe på den här apparaten jag hade var det två hål där bultarna sitter i för styre. Och det är i de här två hålen som jag stoppar i ett par pinnar där. Så jag tänkte att luften skulle gå ut där. Så han är fylld nerifrån. Så det ska komma upp då. Vi får väl se hur det går. Eller hur det gick. Jag ska hämta hinken och ösa lite med. Jag ställer er den i röken så kan jag sitta här och ösa i lugn och ro. Och nu när man öser bort så här,
Men jag vet ju inte hur hårt, hur stenat det är nere på botten där, men allt eftersom man öser bort det här så kommer vi ju närmare och närmare, så det kyls ju av. Där har det i alla fall kommit upp en, ser jag. Ser ni? Där. Det här är ju det som är mest spännande av alltihop. Jag tror det har varit en halv. Ja. Det vart. Det kom inte upp nu i det andra hål. Av någon anledning. Och han är ju så tunn också, det är ju en nackdel där. Så där ser han ut. Och så här skulle han ha sett ut. Han är ju så otroligt tunn här på i bakkanten. Så, ja. Fel igen. Jag skulle väl ha haft hit någon av dig i Pakistan som gjuter hela dagarna. De har väl snott ihop en sån här snart. Ja, det påminner ju om en i alla fall. Nej, det där var en hopplös press. För min del. Det orkar inte upp för heller. Eller orkar. Men jag menar det är så tunt. Det är så otroligt tunt här. Så det stannar innan det kommer fram. Så ja. Alternativet är att man. De här var ju i och för sig för veka, sa han ju. De brukar ju spricka här rätt över. Och de är ju så tunna som ni ser. Det här där det ser ut att vara lite tjockare. Det är ju uttaget på den där sidan istället. Men om man fyllde i det här, den här ränna, rätt över här, ända upp över hela så här, då blir han ju bra mycket starkare. Det är ju bara att spackla igenan där och släta till han. Om det inte är någonting som är i vägen, jag vet inte riktigt hur det ser ut. Men ja, det ska ju vara så smäckert som möjligt. Men då skulle det gå ju en starkare som den som håller, det tror jag. Nej, men just när det fyller nerifrån, och det spelar ju ingen roll om jag slår i uppifrån. Det hinner liksom inte rinna ner för sanden är ju kall. Så det stenar ju direkt när man slår i. Så det har varit ett misslyckande. Ja, tyvärr så blev det ingen pidutt. Men ja, vi får väl se. Ja, vi får göra något annat. Nu börjar jag bli trökigt när det inte går något bra. Då får man göra något annat under tiden. Men annars så får ni ha det bra, så hörs vi. Hej.